Fråga 1 då. Kan man boka fiskeresor här? Nej, det kan man tyvärr inte. Vi säljer ju rullar och spön och beten och alltihopa sånt, men inte fiskeresor. Men däremot har vi ju tips om vem som kan göra det, så vi kan hjälpa till med det. Men vi gör det inte. Okej. Har du några exklusiva fisketips till Maktimedia? Jag har så många bra tips och de är ju hemliga för dig och mig. De kan jag inte dela med mig till allihop, eller hur? Kan jag det? Det är bättre att du och jag tar dem sen. Ja. De är ju så hemliga. Nej, men det bästa tipset är väl att följa med någon som är duktig sportfiskare från början, så att man lär sig greppen liksom och färger och vart du ska fiska och hur du ska fiska. Ja. Tycker jag. Hur anknar man Coca-Cola-burkar för malfiske? Oj, ingen aning. Det har jag aldrig sett. Det visste jag inte att man gjorde ens en gång. Coca-Cola-burkar för malfiske, nej. Den var svår. Hur är fisketurismen i Sverige som USA och Amazonas floder? Den är inte så stor som den är i USA eller Amazonas, kan jag tänka mig, men fisketurismen i Sverige ökar ju kraftigt. Vi har ju väldigt mycket tyskar och danskar och europeer som kommer hit och fiskar, bland annat till Mörrumsån som ligger här i närheten, så att det är ju väldigt populärt. Och ökande som sagt. Vad är sportfiskemässan för något och hur kommer man in på den? Sportfiskemässan är någonting som sker en gång om året, antingen i Jönköping eller i Stockholm vartannat år. Och där ställer alla vi leverantörer ut och massa butiker och massa fisketurismplatser som visar upp sina destinationer. Så att det är liksom en samlad bild av allting som finns inom svensk sportfiske under ett år. Den kommer på våren varje år, så nästa gång är det i mars i Stockholm. Och du är välkommen dit, det ordnar jag så du kommer in där, det är inga problem. Japp. Vad är fiskeexpeditioner för något? En fiskeexpedition är väl någonting man planerar innan, att man ska åka till en speciell plats och fiska. Exempelvis som du skrev här, Amazonas och USA, dit gör man en expedition och planerar innan vart man ska åka, vilka produkter man ska ha med sig och så. Men en expedition kan ju också vara att man åker ut en kväll och tar med sig lite mackor och en dricka och metar i en å eller vad som helst egentligen, om man tar ner det på rätt nivå. Vad är Blekinge gäddfestival för något? Det är väl Sveriges största gäddfisketävling som går av stapeln på hösten varje år, och som där man får fiska i antingen från båt eller från land i hela Blekinge under en helg. Brukar vara i oktober, tror jag. Hur stora kan svenska och italienska gäddor bli? De största gäddorna som har fångats i Sverige som är dokumenterade är väl runt 20 kilo. Men i Italien har jag sett ännu större. Och varför? Det är förmodligen att det är varmare vatten och kanske mer tillgång på viss betesfisk som de äter. Så där blir de gigantiskt stora. Jag har sett gäddor på 30 kilo där. Kan du tipsa vilka fiskefilmer man måste köpa? Gäddfeber måste man ju ha. Den har alla gäddfiskare sett. Den sa du själv innan. Den har du sett många gånger. Ja. Ja. Det är nog den bästa gäddfilmen som finns. Sen finns det hur mycket filmer som helst om allt ifrån lax till mal till alltihopa. Kanske man använder en Coca-Cola-burk också, jag vet inte. Mm-hmm. Vad är skillnad på krokodiler och krokodilfisken alligatorgar i Texas träskmarker, och hur fångar man upp en sån? Det är nog svårt, det vet inte jag. Det får du nog titta på någon film på YouTube eller något, hur man gör det. Tyvärr, jag kan inte svara på den frågan. Vad ska man tänka på inför längre
fiskeresor som Amazonfloden och vilka fiskar finns det där? Det är samma svar på den frågan. Jag vet inte, jag har aldrig varit i Amazonas och fiskat tyvärr. Men det finns ju hur mycket filmer och sådant på nätet som man kan titta på och läsa innan. Så att det gäller ju att planera en sån resa väldigt noggrant och ha med sig rätt prylar som håller. För det är ofta väldigt starka fiskar som finns i de vattnen. Så det gäller att planera. Det är en expedition, precis som vi pratade om innan. Är Abu Garcia ett golfmärke för fiskearrangörer och fiskereklam? Vad menar du då? Golfmärke? Vi säljer ju inga golfprodukter, vi säljer bara fiskeprodukter. Hur känner du Zlatan? Zlatan har varit och fiskat i Mörrumsån i vår representationsstuga, AB-stuga, några gånger. Och sen har vi fiskat gädda ihop. Sen känner väl alla Zlatan genom tv-rutan, eller hur? Alla gillar väl det Zlatan gör? Jo. Absolut. Men jag har haft förmånen att fiska med honom ett par gånger. Det är roligt. Mm. Och du fiskar ju mycket också, hörde jag. Ja. Det är bra det.